Nu har jag öppnat LibreOffice som fungerar i princip på samma sätt som andra kalkylbladsapplikationer. Menyerna och ikonerna ser lite annorlunda ut, men funktionen med celler och andra funktioner är så gott som identiska. Vi ska börja med att titta på hur celler kan formateras. En cell kan ju innehålla numeriska värden, negativa och positiva. Celler kan också innehålla textsträngar och datumangivelser. LibreOffice och andra program kommer själva att formatera bland annat datumen på ett eget sätt. Därför försvann årtalet 2010 och vi ser att det blev 10-10-10 kvar i cellen. Cellinnehållet kan formateras med de här enkla ikonerna och duger inte dessa för våra behov kan vi högerklicka på en eller flera celler och då får vi välja formatera celler. Här finns färdiga modeller, procent, valuta och så vidare. Väljer vi valuta har vi också den möjligheten att ange negativa siffror med röd färg. Här ser vi inledande nollor och det ska vi vara aningen försiktig med. Det betyder att entalen kan rundas av. Då vi formaterar datum finns det väldigt många olika sätt. Du kan också gå till formatbeskrivningen och använda dig av de bokstäver och de koder som den här formateringen baserar sig på. Du kan utföra matematiska kalkyleringar på celler som har numeriska värden. Men då det gäller textinnehåll kan du inte göra på det viset. Du kan alltså inte använda plus för att slå samman. För att slå ihop två textceller så använder vi sammanfoga. Börja med parentes, välja första cellen, semikolon och vill vi ha ett mellanslag så anger vi det med citat.